Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna den tredje adventskalendern för året 2021. Och om du inte vet vem jag är så heter jag Margareta. Och varje höst, nu är det typ sommar men ändå, varje höst så öppnar jag massor utav adventskalendrar. Och det är skitkul. Jag hoppas att du vill stanna här. Jag tävlar ut den här kalendern i den här videon. Allt du behöver göra för att kunna vinna den här ligger nere i beskrivningen. Och det är väldigt simpelt. Det här är Body Shops minsta adventskalender. Jag har redan öppnat de två större och de tävlar också ut på kanalen. Så kika på de förra videorna. Allt ligger i en samlad spellista här nedanför. Så här fin är i alla fall årets adventskalender. Och den är verkligen så himla söt. Jag tycker verkligen att Body Shop gör några av de finaste adventskalendrarna, men inte de små. Eller de är alltid fina i färgen och så, men de är inte fina som på det här sättet. Det är de verkligen i år. Den här kan alltså sitta, jag hoppas att ni ser, så här uppställd. Och någonting som de har gjort i år är att de har börjat med, oj då, nu river jag bakgrunden, börjat med kartonger. Även i den lilla så är det liksom ett lager till här bakom. Och jag tycker det är skitgulligt. Så låt oss öppna Body Shops minsta adventskalender. Och som sagt, glöm inte bort att prenumerera när du är här. Det är dyrt och tufft och hårt att öppna alla dessa adventskalendrar. Så jag blir jätteglad om du tar dig tiden att prenumerera, trycka tummen upp, slå på notifikationer, allting som ökar engagemang på den här videon. Och dela den gärna till en vän också för den delen. Nu öppnar vi Body Shops minsta adventskalender 2021. Och i lucka nummer ett så har vi en handkräm. Och den här kalendern är ju verkligen gjord för den lite mindre generationen. Så det kan oftast reflektera lite grann i doften också. Det här är strawberry. Det är alltså den sötaste doften skulle jag säga som Body Shop har. Handkrämerna är sjukt härliga. Sjunker in snabbt, vårdar bra, återfuktar fint utan att kännas klibbiga och klabbiga alldeles för länge. Men vårdar ändå tillräckligt bra under natten etc. Supertrevlig handkräm. Jordgubb. Den har jag inte fått i de andra kalendrarna, kan jag medge. Jag ska inte spoila för mycket ifall man inte vill ha spoiler på de stora. I lucka nummer två så är det något lite tyngre. Där i har jag en shower gel i den tråkigaste doften Body Shop har. Och det är British Rose. Alltså det är ju ändå vad det är. Jag vet bara inte, jag vet inte många barn, fast nu när jag tänker efter så är det rätt många barn som köper British Rose, och den kanske är jättepopulär, jag vet inte. Jag hade inte tyckt om rosen när jag var 10 år gammal. But it's still nice. 3-3-3. Den här är ju inte alls lika dyr som de andra två. Och det reflekterar verkligen på innehållet också. I lucka nummer 3 så är det en bath bubble i pink grapefruit. Och det här är alltså fresh, inte riktigt en badbomb som du bara slänger i badet, utan det här är, du håller den typ under kranen så ger det jättemycket skum. Det är helt enkelt ett flytande skum fast i fast form. Det är ett skum helt enkelt. Och du håller den under vattenkranen och du får så mycket, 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 mycket skum. Så mycket doft, superhärlig, älskar dessa. Så, I think you'll really like them. Pink grapefruit är också en av mina all time favoriter. Citrus, fräsch, väldigt unisex. I love it. Tre, eller var det där? Oh, nu är det något lite större. En ansiktsmask. Nej, okej. Okay. Jag gissade bara. I lucka nummer 4, det står också lite text och sånt. Men det får ni faktiskt kika på själva när ni köper kalendern. Om ni gör det. Och om ni gör det så använder ni mina reklamlänkar. Jag kommer uppdatera under alla videor så fort kalendern finns att köpa. Och det uppdaterar jag också på Instagram. Det här är deras nya variant av en sån här bath lily, en loafa alltså, som du kan tvätta dig med, som är gjord, som inte är gjord av plast längre. Supergulliga. Jag har tidigare jobbat på Body Shop för dig som inte vet det, men jag gör inte längre. Men jag kan väldigt mycket om produkterna därför. I lucka nummer 5 så finns det en mango body butter. Och det här är då luktar så gott. Det här är då den nya förpackningen på body butter, så de ser numera ut så här. De har slopat väldigt mycket av plasten. Plasten är liksom, ja, den här går ju, plåten eller vad man ska säga, går ju att återvinna helt givetvis. Och plasten är recycled plastic, which is really nice. Jag gillade inte förpackningarna först, jag var gud vad fula. Men nu gillar jag dem, de är jättefina. 5 var det, 6 ska vi ta härnäst. Och i nummer 6, oh, så är det mini shampoo i banana. Alla gillar inte bananen.
Personligen älskar jag bananen. Den är väldigt väldigt söt och fruktig. Obvi, banan. Men skithärlig shampoo. Hoppas också att vi får balsamet då. I hope so. I lucka nummer 7 så har vi ett av mina favorit lip butter ifrån Body Shop. Och det är deras Born Lippy och det är i vattenmelon. Jag tror inte jag har någon sån här nu, så den här ska jag definitivt spara. Det är alltså ett läppbalsam till läpparna. Superåterfuktande, ganska glansigt så att det ser väldigt fint ut. Och doftar och smakar vattenmelon. Mwah! Den här är så nice. De har liksom två linjer typ, Born Lippy och Lip Butter. De här är lite mer glansiga än vad de vanliga är. But I really love them. Oh, älskar vattenmelon, den är så fräsch också. Jag trodde de skulle utgå, vad roligt att de antagligen inte ska det eftersom de är med i kalendrarna. Lucka nummer 8. Det var väldigt lätt att hitta på den här kalendern. Det underlättar ju så att den här videon inte blir 100 mil lång. För att jag behöver inte leta efter dem så mycket. I lucka nummer, vad var det nu då? 8. Så är det en shower gel igen och det är pink grapefruit. Som jag verkligen tycker om. Som sagt, väldigt citrus, väldigt fräsch, unisex. Passar alla, I like it. Ganska starkt doft dock, men det är det mesta av Body Shops grejer. I lucka nummer 9 så är det en handkräm. Och det här är en av de bästa också handkrämerna tycker jag är från Body Shop. Det är Almond Milk och Honey. Hela Almond Milk och Honey-serien är det ingen honung i längre i och med att de är veganska. Den handkrämen kanske har det ifall de inte har gjort om dem. Men liksom resten av produkterna har ingen honung i sig längre. Det har de plockat bort och liksom gjort den artificiell liksom. Men doftar sött men inte överdrivet mycket. Och hela serien är väldigt bra om man har känsligare hud och så. Älskar denna, det är en av mina favoritdofter, speciellt på handkrämen. I really like that. Det stör typ inte så mycket på parfym och sådana där andra saker man kan ha på sig. Lucka nummer 10. Där är det en coconut shower gel, eller shower cream faktiskt. Och om ni undrar någon gång vad shower creamen och shower gelen är för skillnad, så är det helt enkelt att tanken är att shower creamen ska vara lite fetare och inte torka ut huden riktigt lika mycket. Men jag tycker inte att det är jättestor skillnad om jag ska vara completely honest. Lucka nummer 11, där har vi en Skin Clearing Facial Wash. Det här är från Tea Tree-serien som ska vara lite antiinflammatorisk och aknedödande. Väldigt bra om man har oren hud, inte typ akne på grund av hormoner och sånt, utan oren hud, så är den här kanonbra. Och den är inte super uttorkande, utan ja, den är bara, det är lite gött jush i den. Jag gillar Tea Tree-serien men jag älskar den inte. Lucka nummer 12, det måste ju marka halvvägs då. Är en sheet mask. Det här är vitamin C glow sheet mask ifrån The Body Shop. I really like that one. It's really cute. Det är en lystergivande ansiktsmask som ger både fukt och lyster och så. Men den jobbar framförallt på lysten i huden. Ja. Om ni hör mig, om ni tittar på alla de här tre Body Shop videorna, då hör ni mig säga samma saker. Jag hör mig själv upprepa vad jag precis sa. För det tyckte jag att det var catchy, det är liksom det som kom att tänka på eftersom det här är så spontant. Så I'm sorry about the repetition. Ska vi se här, här uppe i hörnet är 13. Jag älskar att de har börjat på kartongerna i den lilla och inte bara luckor. Sedan i nummer 13 så är den till sån här bath bubble och det är coconutdoften. Så det finns en tredje den här som heter moringa. Som är väldigt blommig, den här är väldigt citrus, kokos och blomma. Supertrevliga. Nu är det någon som skäller utanför. Då finns det alltid en risk att min hund också skäller. För han ligger där och sover. För klockan är väldigt sent när jag spelar in de här. But it's fine. I lucka nummer 14, han gjorde inte ett läte från sig men han är väl för trött. I lucka nummer 14, gud ni måste också höra hunden, den ställer väldigt mycket. I lucka nummer 14 så är den hårdtvål och det är coconut. Coconut är inte en av mina favoritdofter men jag vet att den är väldigt populär. Så jag fattar att den är med. Men det är alltså en hårtvål. Du kan använda till att tvätta händerna eller kroppen. 15 ska vi ha. Och i lucka nummer 15 så är det en mini shower gel i strawberry. Det är ju inte så konstigt att det är mycket sånt här. För det är den minsta kalendern och individerna som köper den här är oftast ganska små. Så det är mycket för dem, små. Kul, jag kan inte säga så mycket mer om shower gel sen. I lucka nummer 16 så är det banana conditioner. Så där har ni shampoo och balsam, perfekt om man ska testa. Perfekt till idrottsväskan, perfekt till
om du ska sporta efter, åka till stallet, whatever. Perfekt. Eller man kanske inte duschar på stallet, men ni fattar vad jag menar. Whatever you're gonna do, you're gonna need some shampoo. It's important. 17. Där har vi den sista, bath bubble, och det är då moringa. Och det här är min, moringa älskar inte alla, men jag älskar moringa. Det är så, alla säger typ att det är tantigt, men alltså jag älskar den, den är så, moringa är så härlig. Så det är de tre bath bubbles som finns hos Body Shop för nu för tiden, sist jag tittade. 18. I lucka nummer 18 så är det, ändå gulliga. Två stycken hårpin där det står spread love, share joy på. Ändå gulligt. Är mycket hellre en sån här än en nagelfil som vi annars alltid får. Supergulligt. Det kanske inte är för sent, det kanske kommer en nagelfil. I lucka nummer 19 så är det en exfoliating gel body scrub i ros. Jag är så jävla trött på rosor. Jag fattar inte varför de envisas med att ha ros med. År efter år i alla storlekar etc. Fan, det är ju skitmånga goda dofter. Ge oss något annat. Body shop, come on. Guys. Men med det sagt så är skrubbarna sjukt nice. I don't. Eller alltså, jag tycker inte illa om ros. Jag är bara så jävla trött på rosen. Köpt. Lucka nummer 20. Där har vi en till handkräm. Och det är pink grapefruit. Och det är nice. Den här ska jag direkt lägga i min handväska, för jag älskar pink grapefruit, så jag kanske vill ha den här. Alltså de här är skitnäs, jag vet inte vad mer jag ska säga, jag har pratat om dem nog, men den luktar så gott. Lucka nummer 21. Där har vi en shower gel till, och det är almond milk och honey. Som är så nice, så nice. Så det är samma som handkrämen jag pratade om tidigare, och det är också den här shower cream formatet. I lucka nummer 22. Så är det en sheetmask till, och det är vitamin E som är återfuktande och ganska så här flötig, eller om man ska säga. Alltså den är ganska fet, så den är god på huden. Man får väldigt mycket boost, speciellt nu till hösten och vintern. Så jag gillar verkligen de här två i kombination. Glow och väldigt mycket fukt. I love that. Lucka nummer 23 är en till, tror det eller ej, shower gel. Och det är då mango. Och mango är också en superpoppis doft som är fantastisk. Och i lucka nummer 24 så har vi en body butter, och det är i doften Shea. Som är min absoluta favoritdoft på hela Body Shops sortiment. And I really love it. Alltså den här är skittrevlig. Bra storlek, älskar de nya förpackningarna. Det har jag pratat om tidigare med mango nu. Så rolig kalender faktiskt. Den här ser ut som den brukar göra. Och det här är en jättebra kalender för någon som vill ha mycket, som reser mycket. Eller som har lite yngre generation. För det här är verkligen sånt som de flesta unga kommer att gilla. Jag hade gärna sett något mer litet läppbalsam. Eller något mer någonting annat. Men väldigt, väldigt trevlig och väldigt, väldigt fin kalender verkligen. Alltså den är verkligen så fin. I really love it. Hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att ni kan vinna en här nedanför. Kolla på de andra videorna som jag pratade om tidigare. Prenumerera jättegärna, det hjälper mig otroligt mycket. Tack för att du är här. Ha det bra.